Ja. Fullständigt galen när det gäller att leka med. Så vi ler på pian på det där konceptet. Ja, absolut. Så vi kan fylla i resten. Vilken hund det blev. Ja, det var kul. Undrar om jag skrev i förresten på den. Ja, det gjorde jag. Det är fortfarande 3/4 deciliter. Nej, 1 deciliter får han nu. 1 deciliter. Här har han mat. En påse. Och det är det här som han käkar nu då. Och de här mini är ganska bra för att det är små kulor så att det är lätt att käka för dem då. Sen är det någon sån här som man får som känner klubben och videon och sådär. Kan man sitta hemma och känna sig välkommen. Och sen så var det här i